Du, om man läser om dig nu, du är en av Sveriges mest efterlängtade och hyllade artister just nu. Men från början hade du inte tänkt att bli en sån här offentlig person. Nej. Hur tänkte du? Jag har alltid varit en enkel man som nöjer sig med tak över huvudet och mat på bordet. Det är mina enda krav. Eller vad? Ja. Ja. Du har ändrat kraven nu? Nu har jag ändrat kraven för att nu har jag insett min välsignelse. Och då ska man maximera det. Jag tycker man ska liksom... Det sämsta man kan göra är inte försöka nå sin maximala potential. Mm. Nu när jag vet vad jag har, jag vet vad jag går för. Du använder själv ordet välsignelse och det är också namnet på din debutalbum som kommer just nu. Vilken är din välsignelse? Att folk vill höra mina låtar. Liksom. Alla dina 1 miljon plus. Det är helt otroligt att folk vill lyssna på Madi Banja som liksom, ja, inte tänkt att ens hålla på med det här. Men hur kom musiken till idag om du inte ens hade tänkt att hålla på med det här från början? Det faktiskt kom i mörka perioder i mitt liv när jag trodde att jag var värdelös. Det var då musiken kom till mig och visade mig vägen. De här mörka perioderna, berätta mer om det. Varför trodde du att du var värdelös? Vart någonstans i världen befann du dig? Ja, men jag började göra saker bara för att. Utan att tänka på konsekvenserna. Festade lite för mycket. Kastade nästan bort mitt liv. Hur kastade du bort ditt liv då? Eller vad var du på väg att göra då? Ja, men dumheter. Festar man för mycket gör man dumheter. Mm. Liksom. Och jag tänkte att jag var värd mycket mer och det var det som fick mig att sluta. Mm. Vad var det du slutade med då? Jag slutade festandet och började koncentrera och prioritera. Men ändå då, i det här som du beskriver som en mörk period i livet, det var ändå där du började, du fann musiken? Det var där jag fann musiken för att jag tänkte att jag var värd mycket mer, så jag började promenera och meditera. Ja, och så liksom från ingenstans började jag sjunga för mig själv. Och tyckte själv att det lät bra. Och sen, det var då jag tänkte, fan, jag kanske borde testa det här. Du säger saker som är så fascinerande. Du började promenera och meditera. Ja. Och det ledde till musiken. Ja, exakt. Hur mediterar du när du promenerar? Eller nej, men jag kanske gillar, inte samtidigt. Ja, jag gillar lugn och ro. Och jag trivs bäst när jag är själv. Mm. För då kan jag tänka. Jag lyssnar på mig själv och kritiserar mig själv. Och liksom, pratar med mig själv helt enkelt. Mm. Så jag började bara... Jag bara släppte loss och tänkte... Okej, jag är i naturen, det är ingen där, jag behöver inte skämmas liksom. Det är bara träden och de bara ekar, de ser ingenting liksom. Så jag började skrika ut liksom. Och ja, det ledde mig hit. Hit och idag sitter du här i Nyhetsmorgon. På Nyhetsmorgon liksom. Ja. Inte, ja. Lite krokig väg in till både musikstudion och tv-studion. Du, hemma för dig har jag förstått att det är flera platser. Ja, där man trivs, där man kan lägga huvudet och kunna somna, tycker jag är hemma liksom. Wherever I lay my hat, that's my home. Ja, like a Rolling Stone. Men du har ju rötten både i Gambia och här i Sverige. Berätta om din, hur hamnade du i Sverige? Jag hamnade i Sverige i Enskededalen för att min mamma bodde här helt enkelt. Mm. Hon flyttade hit tidigare än mig. Var bodde du kvar? Du bodde kvar i Gambia? Jag bodde i Gambia hos min mormor som uppfostrade mig som hennes egen. Mm. Liksom, så vitt jag vet så ser jag henne som min mamma. Liksom. För det var hon som uppfostrade mig. Så jag kom hit
ungefär 2000, slutet av 99, landade jag på Arlanda. 27 november. Det var jättekallt. Var det kallt? Det var svinkallt. Ja. Vilket var ditt första intryck då? Du hade inte sett snö då? Nej, jag hade bara i filmer. Nej, men jag tänkte bara, herregud, hur kan det vara så kallt liksom? Och folk pallar ändå bo kvar, tänkte jag. Men idag förstår jag, för att det går. Man behöver bara långa kalsonger. Du, Enskededalen betyder väldigt mycket för dig. Och det finns, har jag också förstått, att det finns väldigt många ungdomar som ser upp till dig. Ja. Hur tänker du på det? Ja, men det är vackert liksom, att liksom, se att det finns fortfarande hopp kvar och att man kan liksom, att man kan lära det man själv gick miste om liksom, för att man blir ju klokare liksom, ju äldre man blir. Så nu kan jag kolla tillbaka och det jag skulle vilja ändra på kan jag försöka varna de här kidsen som växer upp liksom. Vad tänker du varna dem för? Att allt som glittrar inte är guld, helt enkelt. Liksom. Det krävs hårt jobb för att lyckas. Och sociala medier ser snyggt ut, men det är inte hela livet. Jag tänker på det också, att du har tagit ganska lång tid på det här nu också. Din EP kom ju, det ett antal år sedan, och nu kommer ditt album. Hur känner du att du har utvecklats under den här perioden? För du blev hyllad rätt på en gång. Ja, men det var därför jag tänkte att jag behöver tid på mig själv för att lära känna mig själv och utveckla min musik. För att jag ser det som att jag snubblade in i musiken, men det gick så pass bra att folk tror att, många kanske tror att jag var liksom menad för det här. Det kanske jag är i slutändan när man tänker på det, men jag känner mig fortfarande ny och jag känner att jag behöver utvecklas ännu mer. Så jag behövde den tiden för att göra det här albumet. Och Välsignelsen heter albumet. Det känns lite som en välsignelse har det här också. Det är jättespännande att prata med dig och det blir mer musik också om en stund. Vad får vi höra då? Vad blir det för låt då? Ja, det är bara fortsättningen följer liksom. Jag vill växa, jag vill bli bättre och bättre och bättre. Ja. Som Ibra. Och lite senare får vi höra dig framföra Aladdin också. Ja, absolut. Roligt att ha det här. Ja, tack. Vi ses lite senare igen. Tackar.